I del nummer tre här nu så ska vi skjuta aktivt och då har vi en superstar ledöverkastare som kastar enkelduvor i en kastbana i princip rakt ut ifrån skjuten. Det är ett av de svårare skotten att skjuta, men det är också det man skjuter på jägaren. Liksom. För att visa nu hur det går till lite grann så kommer vi att skjuta lite duvor och notera nu anlägget, målföljningen, avtrycket och skott. Som vi pratat om tidigare, utgångsställningen är jätteviktig. Börja med ett korrekt anlägg. För ner vapnet. Titta över spången. Ställningen, axelbrett, avslappnat. Kalla på duvan. Ja! Gör vi om samma process igen. Väldigt viktigt med enhetligt anlägg. Börja med vapnet uppe där ni tänkt skjuta. Gå ner. Ja! Så gör vi till att börja med. Sen är det ju rakt utgående detta nu. Sen kan man variera sitt skytte och det kommer vi också göra. Är ni intresserade av att få utbildning grundläggande, kontakta Fredrik Kullberg 0708 81 11 74. 0708 81 11 74. Varmt välkomna!